174.93. Därefter kommer Plato att förmäla hur först deras offer angick och sedan att tinget företogs sägandes, citat, således kommo de till detta allherrars ting, nu kallas herredag, i ty de måste först avlägga en ed. Och när de ut i Atins tempel hade lössat de bunna oxar som vore ärnade till offers, och de 10 konungar hade var för sig hållit bön att detta offer skulle vara Gud behageligt, det utan något visst skulle förrätta, så måste dessa oxar till offers ärnade efterjaga med rep och starar, och den det då först fingo den ledsagade det till altaret, och överst på altaret, ja, över själva lagsens bokstäver slaktade de honom. Om detta finnes och underrättelser i Snorre kapitel 9 folie 13. Den så talar. Domald tog riket efter sin fader. Ut i hans tid blev hunger och dyr tid ut i Sverige. Då offrades vederna många oxar ut i ett stort offer om hösten till, ut i Uppsala. Åter kapitel 20 folie 21. Det var sed i Sverige att föda den tjur som offras skulle till Atin in till han blev mandolm. Och det hände sig en gång att sådan tjur slet sig lös och kom till skogen och gjorde folk stor skada. Kong Egil var en god jägare. Och som han en dag var på jakt förföljde han ett djur och red från allt sitt folk och blev den tjur varse. Red till honom och ville fälla honom. Tjuren vände sig emot och konungen stack på honom med sitt spjut. Men det fattade icke rätt och tjuren lopp sina horn i hästens sida så att han föll till jorden med konungen. Och där han sprang upp igen och ville draga sitt svärd stack tjuren sitt horn genom hans bröst och konungens män kom och dräpte tjuren. Men konungen dödde därav och blev lagd i en hög vid Uppsal. Detta är ett mäkta tänkvärdigt rum av Snorro som svarar så väl emot Platonis ord, medan Plato säger att tjuren var bunden. Varför? Iti Snorro säger att det skulle födas och gödas tills dess det blev oss som halvgalna när det släpptes löst. Därför säger Plato att tjuren var bunden. Nej, därför säger Plato att det sedan med tog och stavrar jaga honom till dess det fingerfatt honom. Vilket intet gjordes behov där tjuren var hemtamd och van och ledig. Här märker man och av Snorro såsom Platone att i första tider offrades inga människor, inte förrän i Domalds tid när den skräckeliga dyra tiden var, och efter det då genom vanligt offer av oxar inte blev och bönhörde hos deras gudar, begynte det på människor att offra, och efter det såg och det inte tog lag, offrade det sin egen konung. Denne Domald är inte den som efter den senare Atin levde, utan den förra, det jag visar i kronologien, och
andra rum bättre fram. 94.